Hej! Jag är här och frivillig handlar åt någon som har lite svårt för att göra det nu under de här coronatiderna. Jag har fått en lista där hon har skrivit upp precis allt som jag ska köpa. Så då går jag runt och så skannar jag och så handlar jag. Så det är inte särskilt svårt. Jag får hjälp med handling. Ja, det är det enda som jag behöver ha hjälp med. Ja. Släkten, man bor ju inte nära varandra. Nej. Som man gjorde förr. Nej. Utan då blir man, när man blir äldre, så blir man ensam. Även mina anhöriga känner sig trygga när de vet att jag har någon som handlar för mig. Det är så viktigt att vi äldre får kontakt med yngre människor. Ja. Det finns ju som sagt var många ensamma numera. Och i och med det att släkten är utspridd och så. Ja. Så. Den här våren har det varit många som har haft behov av att handla och uträtta ärenden. Och det har också varit många som har erbjudit sig att hjälpa till. Och jag är en av dem som har samordnat detta. Säkert kommer de här behoven finnas kvar också längre fram.